5, 4, 3, 2, 1. Start 40, öppen vänster 1, trångt 30, höger 5, 120. Vänster 5 minus, sten inner över krön 30. Vänster 5 minus. Till höger 2 plus, smalt, vänster 3 plus, till höger 2 plus, trångt över sprätt, 30, höger 4 plus, till vänster 6 över krön, nyper 4 minus, 60, vänster 5, 60, höger 1 öppnar, 80, krön, pass upp 30 och öppen, vänster 1 i vägskäl, alltså krön. Pass upp, öppen 30 och öppen vänster 1 i vägskäl, nyper något, smalt 60 och höger 3 minus, till vänster 1 i vägskäl, 80. Alltså höger 3 minus, till vänster 1 i vägskäl. Vänster 6. Till höger 3 plus, kinks, 250. Vänster 3 minus, 60. Och pass upp, vänster 2 plus. Till öppen, höger 1 över krön. Sten ytter. Vänster 2 plus till öppen, höger 1. 80 och öppen, vänster 1. 80. Höger 2 plus. Höger 2 plus. Till vänster 2 plus, halv lång. Till höger 2, 80. Höger 2, 80. Vänster 4 minus, 60. Krön och omgående höger 1 i vägskäl vid lada, 50. Håll höger över krön till sen, vänster 2. 40. Och öppen, höger 1, öppnar, 40. Vänster 5 över krön, till höger 6, 80. Vänster 5 minus, 60. Höger 5 minus över litet krön, till vänster 5 ner över krön. Nyper 4 minus, 30 och vänster 3 plus. Till håll mitt över lyft, 60. Höger 4 minus, halvlång över krön, 30. Och vänster 2 plus, öppnar. Till höger 5 minus över krön. Till sen vänster 3 plus, öppnar. Till krön 80. Höger 4 plus, 40. Höger 4 plus, öppnar. Håll in över krön. I vänster 6, 50. Vänster 5 minus över krön, 50. Och höger 6. Lyft, 60. Och sen öppen höger 1, 40. Vänster 4, 80. Sen vänster 3 minus, 150. Höger 5 minus. Till vänster 4 minus, sten ytter. Vad sa du? Alltså höger 5 minus, till vänster 4 minus, sten ytter. Till höger 4 minus över krön, 30 över krön. Och höger 3 nyper. Till vänster 2 minus. Till vänster 2 minus, krön och omgående höger 2 plus, till vänster 4, 80. Vänster 6 över lyft, 60. Och sen höger 3 plus över krön, förbi mål, trångt. Till vänster 5, 60. Bra, jävligt bra läst igen. Tack, bra kört. Ja, det gick helt okej tycker jag.